Jag ska börja i en liten, med några personliga berättelser. Jag jobbade alltså, som Urban sa, under många år som chef på det svenska teologiska institutet i Jerusalem. Ett institut som alltså Svenska kyrkan har mitt i centrala Jerusalem, beläget i ett väldigt vackert hus, och där man alltså arbetar med utbildning kring religionsdialog och judendom, kristendom och islam. Och till mina dagliga uppgifter där så hörde det att ta emot israeliska grupper och visa huset, men också berätta lite grann om vår verksamhet och så. Och då kom ofta frågan så där: jaha, och vilken kyrka? De undrar, vem äger platsen? Jo, det gör Svenska kyrkan. Jaha, vad är Svenska kyrkan för någonting? Är den katolsk? Nej, den är protestantisk. Jaha, protestantisk, luthersk? Ah, hur kan det komma sig att en luthersk kyrka har verksamhet i Jerusalem när det finns så mycket judar? Ja, då sa jag, för det första så vi missionerar inte, vi arbetar med utbildning och dialog. Men då kom frågan, men hur kan det komma sig att en luthersk kyrka är så intresserad av judar om det inte gäller mission? Du vet väl vad Martin Luther sa, och det visste jag. Och Urban visade ju några av de värsta utfallen som han kom med. Men hur kan det komma sig att en luthersk kyrka har verksamhet i ett judiskt land, eftersom Luther då var antisemit? Och på ett sätt var mitt svar givet. Alltså jag fick ju berätta att Svenska kyrkan och de flesta andra moderna lutherska kyrkor har ju med emfas tagit avstånd ifrån Martin Luthers yttranden om judar och så här. Men för mig var det här en väldigt nyttig påminnelse om att alltså bildade judiska israeler idag, det de känner till om Martin Luther, det är just det som Urban visade här. Och inte bara de första rekommendationerna eller handlingsakterna som han säger, utan de andra fyra också. Och ännu mer tragiskt är ju då till exempel att man känner till mycket väl vad då de nazistanstrukna lutherska kyrkorna i Tyskland gjorde under kriget. Alltså bara en kort tid efter Kristallnatten, eller den stora pogromen den 9-10 november 1938, så skriver en av de protestantiska biskoparna, Martin Sasse, i en skrift, jag undrar om inte det var en del av den som du visade först där. Och han var alltså då biskop i Thüringen, men han tillhörde de biskopar då som slog följe med Hitler och hans nazistparti och bildade då en tysk nazistisk kyrka som kallades då för Deutsche Christen, tyska kristna. Och han skriver så här, alltså bara en kort tid efter rikspogromen då, att nu efter nästan 400 år så har vi gjort det som Luther sa. Och vi ska komma ihåg Luther som den stora räddaren, som den viktiga antisemiten som har varnat oss för judarna och deras hemska sammansvärjningar och lögner och sådär. Och dessutom så var det passande att det skedde den 10 november, eftersom det är Luthers födelsedag, skriver han. Det här känner moderna judar till. Jag fick läsa på och jag tycker att det är viktigt att man känner till det. Man känner till inte bara vad Luther sa, men också hur det här liksom togs emot i de nazistiska sammanhangen och under andra världskriget då. Och att annars tala om sin kyrkotillhörighet som svensk lutheran tycker jag att man kan göra med stolthet.
Och man får ofta då frågan om man befinner sig i utländska sammanhang. Jaha, lutheran, svensk, jaha, ni har samkönande äktenskap. Ja, ni, ja det är jag, okej. Okay. Och då kan man säga att jag är stolt över att tillhöra en modern kyrka på det sättet. Men här så mötte jag en, så att säga, en djupt tragisk del av, så att säga, det lutherska arvet. Och som jag sa, en lärdom av det här är, tycker jag, att man måste känna till det. Man måste veta hur, så att säga, vad nazisterna fångade upp av det här. Och det var inte bara, så att säga, att Luther var antisemit, utan läser honom, man förstod honom som på något sätt den tyska nationens fader, han skapade av det tyska språket och den tyska kulturen och sådär. Så det finns mer i det här också, naturligtvis. Men det fanns också en annan allvarlig fråga som jag mötte under mina år i Jerusalem, och det gällde just förintelsen. Och där är det ju så i förintelsemuseet i Yad Vashem i Jerusalem att man kommer ihåg de, vad man kallar, rättfärdiga bland folken eller nationerna, som ställde upp och hjälpte judiska flyktingar och judiska familjer och sånt där. Gott och väl, men de var för få. Det var så få. Så frågan i sådana här sammanhang som man också kunde få då som företrädare för en svensk luthersk kyrka, det var: varför var det så få kristna? Det gäller inte bara lutheraner, men kanske speciellt lutheraner i Tyskland, som vågade stå upp och säga att det här var fel. Några gjorde det, tack och lov, och de slutade ju i allmänhet sina dagar i lägren. Men varför var det så få? Och svaret på den frågan, där tror jag man får börja se i de teologiska förutsättningarna och ska säga det teologiska arbetet. Men innan jag kommer in på det så var det ju också, tycker jag, en sak som jag måste berätta för de här moderna israelerna som frågade om det var så att moderna lutheraner fortfarande var antisemiter. Det låg ju, så att säga, bakom den här frågan. Så kunde jag också vara stolt över att berätta en annan berättelse. Och det var just berättelsen om Svenska Teologiska Institutets historia. Det började faktiskt i Wien på 1930-talet med just mission till judar. Men en av de saker som man faktiskt gjorde där, det var att man hade föreläsningar, man hade utbildning där man utbildade, så att säga, kristna om judendom. Talade om likheter och skillnader mot den kristna respektive den judiska traditionen. Och man samtalade med varandra. Det skedde naturligtvis under, så att säga, missionens förtecken, så att man såg ju gärna att man gick till kapellet och hade aftonbön sen och sådär, vilket judarna naturligtvis inte gick med på då. Men där fanns, så att säga, en samtalsyta som faktiskt var inspirerad till vissa delar av Martin Buber, som redan tidigare, alltså tidigare än 30-talet, hade lanserat sina idéer om, alltså, ett samtal, ett möte mellan människor där man är, så att säga, människa, där det inte finns, så att säga, ett andregörande av den andre, utan man är, så att säga, möts på lika villkor. Och som Helene var inne på här, alltså den här verksamheten i Wien, missionsverksamheten, den hotades ju akut av nazisterna, för de spelade ju ingen roll om man, så att säga, var döpt eller inte. Så det här kom ju då efter mars 38, när nazisterna intar Wien, att bli en stor flyktingcentral, som ni kanske har läst om i Elisabeth Åsbrings bok. Och efter kriget så kunde man väl, alltså, summera mycket av sina lärdomar här. Man såg vad, alltså, nazismen hade gjort, och man började då, alltså, redan ett par år efter krigsslutet att formulera idéer att etablera, så att säga, ett utbildningsinstitut
Och då var det dåvarande Svenska Israelsmissionen som bestämde det, att man skulle ha det här just i Jerusalem för att lära teologer och präster om judendomen. Så utbildningsinitiativen är ganska klara, även om man under den här tiden fortfarande talar illa om judar. Man använder alltså en diskurs som är oerhört nedsättande om judar. Så läser man gamla brev och sånt där, så blir man oerhört besviken på, så att säga, företrädarnas företrädares företrädare som levde i Jerusalem, i den unga staten Israel, och yttrade sig på förfärligt nedsättande sätt då om judar och judisk tradition. Men efter kriget så vaknade ju många kyrkor naturligtvis, och det första man gör är att man tar direkt avstånd från antisemitism, och tack och lov så att säga att man gör det. Men poängen är här nu att det dröjer åtminstone 20 år tills de protestantiska kyrkorna börjar fundera på såna här saker som bibelsyn. Hur man teologiskt presenterar judar. Därför att det finns så djupt rotat i den kristna traditionen tanken på att kyrkan är så att säga det nya Israel. Det judiska folket, även om de finns kvar, och det förorsakar en hel del problem hos kristna teologer. Hur kan judarna fortfarande finnas kvar om de för det första har dödat Jesus och är ett förtappat folk? Så måste man förklara så att säga varför de fortfarande finns kvar där. Det vill säga, nu börjar man så att säga grundarbetet med att omformulera de här, vad man kan kalla demoniserande, stereotypiserande, hatiska bilderna av judendomen, och det mer, vad ska jag säga, teologiska innehållet, att man så att säga tänker sig att kyrkan och kristendomen har ersatt judendomen. Så börjar man läsa bibelställen i Nya testamentet utifrån ett helt annat perspektiv. Hur skulle det se ut om det är så att judendom och kristendom är så att säga två systertraditioner som har växt så att säga bredvid varandra? Och det vet man ju hur det kan vara med syskon. Så polemik finns det, jag visst, både från judiskt och kristet håll. Men när det gäller den kristna traditionen så är ju en av problemen att mycket av en grov antijudisk eller antisemitisk polemik, om man så vill, finns redan i bibeltexterna. Och nu då, för att hoppa in till Luther och så att säga det lutherska arvet, så upptäckte jag för ett tag sedan här att i Tyskland så har man alltså på nytt gett ut då Luthers, alltså mest kända smädeskrift mot judar, Von den Juden und ihren Lügen, alltså om judarna och deras lögner. För första gången sedan 1936 har den här boken kommit ut igen, och nu är den kommenterad, försedd med efterord, och just lite grann av det har berättat, alltså tolkningshistorien då kring den här boken och vad Luther har sagt om judarna finns med. Och det är ingen reformationshistoriker eller kyrkohistoriker, utan det är en person som är kunnig i judaika, Kant, Talmud och Mishna, som har fått uppgiften att göra det här och ser ju saker och ting på lite annat sätt. Och får jag bara presentera den här boken, för att det har just med Luthers teologi att göra. Ofta så känner man ju till då så att säga de här sju utsagorna som Luther sa då kring judarna, som Urban visade. Tänd eld på deras synagoger, slå sönder och förstör deras hus, ta Talmudskrifterna ifrån dem, förbjud deras rabbiner att undervisa, judarna får inte röra sig fritt, förbjud deras ocker,
sätt de unga i arbete och så vidare och så vidare, de här sju rekommendationerna. De upptar endast ett par sidor i slutet av den här boken. Vad Luther och de här rekommendationerna, det är det som nationalsocialistiska förlag både i Tyskland och Sverige, Danmark och Norge trycker under 20- och 30-talet. Så det är alltså inte hela den 250-sidiga boken. Så det är deras Reader's Digest så att säga, som de presenterar. Så där finns nästan ingenting av Luthers teologi eller hans teologiska och bibelteologiska utvecklingar. Vad är det då Luther gör? Jo, det handlar framförallt om att Luther är arg på judar, och det är just här som lögnerna, alltså att han kallar den här boken för lögner, kommer in. Rabbinerna motbevisar de kristna att Jesus inte var Messias. Och det finns i olika judiska skrifter, framförallt en väldigt polemisk judisk skrift som heter Toledot Jesu, där bland annat den här gamla legenden att Jesu far skulle varit en romersk soldat, Ben Pandera, finns. Och det är ju så att säga ett judiskt sätt att attackera kristendomen. Jag menar, judendomen, eller den rabbinska judendomen, eller början på den rabbinska judendomen attackeras ju så att säga i Nya Testamentet från olika håll då. Men judarna var ju liksom inte sena att polemisera tillbaka. Och det är det här som Luther tar tag i. Sida ut och sida in så resonerar han bibelteologiskt att de har fel, och han vänder ut och in som bibelforskare ska göra på bibelställer och sånt där. Så det är det han gör, och det är slutet som de här gräsliga uppmaningarna kommer då. Och då kan vi säga så här att då finns det egentligen i luthersk tradition efter Luther och hans antijudiska skrifter, och det finns flera, så den här har blivit mest känd. Två auktoriteter. Dels är det Bibeln, och Luther använder de värsta utsagorna i Nya Testamentet, Matteus evangeliets yttrande från de judar som står kring Jesus när han ska föras iväg och korsfästa, att hans blod må komma över oss och våra barn. Johannes evangeliets när Jesus säger till judarna, ni har djävulen till far, och djävulen är en mördare och en lögnare. Och det är ingen tillfällighet att Luther tar upp den här i den titeln, därför att här är så att säga bibelteologen Luther som talar, och människor som känner till skrifterna förstår förmodligen vilket bibelställe han syftar på, helt enkelt. Ja, så här, vad Luther gör är alltså att han tar del av den, skulle jag vilja säga, också traditionella medeltida antijudiska exegesen, ställningstagandet mot judarna då. Och det är det som upptar större delen av den här boken. Och vad kan man säga, vad har vi då för arv idag av Luther och hans tänkande? Ja, de flesta känner ju till det här att han arbetade med motpolerna lag och evangelium, synd och nåd, det gamla och det nya, gamla testamentet och nya testamentet. Och här blir väl en av mina så att säga stafettfrågor då till eftermiddag. Hur mycket av det här är det som bibelutläggare, teologer i Sverige överhuvudtaget idag lägger in i det här? Jag tror det är väldigt lätt så att säga för bibelutläggare, predikanter och så här att presentera just judendomen, och då är problemet att den unga framväxande judendomen samtidigt med Nya Testamentet är redan misskrediterad i de kanoniska skrifterna. Det är så lätt att framställa fariseerna som lönemoralstänkare, onda, demoniserade, förstår inte vad riktig fromhet är så att säga, och Jesus och den så att säga framväxande kristna kyrkan som det lysande klara. Och då misskrediterar man ju en tradition.
Forskningen idag vet ju mycket väl genom andra källor att den judendom som man ofta brukar säga, så att säga, den rabbinska judendomen som växer fram parallellt med den tidiga kristna rörelsen, är en mycket progressiv och, vad ska jag säga, djärvt tolkande rörelse. Så att det finns annat material naturligtvis än Nya testamentet att tillhandahålla här. Och vi känner också till, som också tillhör det dystra i, vad ska jag säga, den svenska historien under andra världskriget, att det fanns också svenska bibelforskare, till exempel professor Hugo Odeberg i Lund, som var nära anknuten till pro-tyska krafter och pro-tyska rörelser i Sverige, som under brinnande världskrig publicerar boken Fariseism och kristendom. Det gjorde han 1943. Där han på ett mycket snyggt retoriskt sätt säger att just det här som jag varnar för, att det är så att säga oförsvarligt att presentera den med Jesus samtida judendom som degenererad och blind och dålig på olika sätt. Det säger han också är fel, men i slutet av boken så säger han att de som tror att de liksom judar och förmodligen också katoliker tror att man kan leva rätt och rättfärdigt är inte bättre än ett dresserat djur. Det vill säga, i den lutherska antropologin så måste man lära sig att man behöver be om för syndernas förlåtelse. Det vill säga, här blir människan nyskapad, och har man inte förstått det här så är man fortfarande kvar i det gamla. Så här finns väldigt mycket, så att säga, i den lutherska antropologin, i tolkningarna av Luther, i den här dikotomiseringen, lag evangelium, som gör det så lätt även för kristna som känner till andra världskrigets fasor och även Luthers yttringar, som ju inte egentligen är speciellt svåra att ta avstånd ifrån, naturligtvis, som vi måste förhålla oss till idag. Och det kanske är svårare att se än det här, vad ska jag säga, grova antisemitiska som Luther framställer.